Berätta vem det är vi ringer upp, Martin. Vi ringer upp Jonas Gratzer som är frilansfotograf, bosatt i Bangkok. Ni har jobbat mycket tillsammans. Vi har jobbat mycket tillsammans. Vi har... ska vi se här. Det är han som har tagit bilden på dig som förekommer i Funded by Me-kampanjen när du står med fötterna i leran någonstans. Jag minns tyvärr inte var den bilden är tagen någonstans. Vi ska se om jag kan få upp hans hem. Bangladesh. Hemsida här. Hej! Ja. Jonas, hallå? Är du med oss? Hej! Ja. Hej! Hej, hej! Hej! Var befinner du dig? Jag befinner mig i en taxi på thailändska västkusten. Ja, vi har fått det faktiskt så att vi i Twitterflödet när vi efterlyste vita fläckar så nämndes just att det även i Thailand finns de vita fläckarna som man borde lyfta fram oftare. Definitivt, och speciellt med tanke på många svenskar som åker till Thailand varje år och att vi säljer JAS-Gripen till Thailand så är väl det extra viktigt. Himla roligt att du har tid och att vi hör dig så bra, så jag överlämnar till Martin som kommer vara den som intervjuar dig. Okej, okay. Ja, tack så mycket. Tackar. Yes, hej Johan. Hej Jonas. Hej Martin. Hej. Hey. Vi har ju loggat ganska många mil tillsammans och seglat med pirater i Malackasundet och jagat människohandlare på den sydostasiatiska landsbygden och gjort inbrott på bordeller med nunnor på Filippinerna och så vidare. Men jag undrar, du bor ju liksom i en region dit många journalister kommer och bara stannar några veckor och sen reser hem. Vad ser du för liksom obevakade regioner? Tycker du att Thailand täcks bra i svensk press? Absolut inte. Det är alldeles för undermåligt. Och med tanke på att Thailand sjunker som en sten i vatten när det kommer till mänskliga rättigheter och demokratifrågor så borde det... Jag menar att det är 500 000 svenskar som åker till Thailand varje år på semester och att Sverige och Thailand har väldigt, väldigt nära handelsförbindelser så borde ju Thailand få mycket mer press av svenska regeringen och även av media för det som pågår här. Det är ju en militärdiktatur. Men är det då att det finns en bild av Thailand i svenska medier att man vill ha de här liksom resereportagen mer och det här semesterparadiset? Finns det ett ointresse för det verkliga Thailand? Jag tror att man oftast jag kan uppfatta det som att det förenklas och förlöjligas ofta Thailand, att det faller igenom något skimmer av det här semesterfirandet och att de nyheterna som når ut ofta är ganska löjloväckande. Som jag tänker bara på det själv, det jag har fått göra kan ofta vara väldigt innehållslösa nyheter så att säga, och jag menar det är ett land i fall, Thailand, med en militärjunta som har tagit makten och är främmande för allt vad demokrati heter i princip. Och pressfriheten har minskat. De ligger under Burma, ligger Thailand nu i pressfrihet. Och det är ganska anmärkningsvärt med tanke på att Burma fick sin pressfrihet för 2 år sedan. Mm-hmm. Hur märks det i din vardag? Om du jämför med, du har ju bott i Bangkok sedan... Ja, de sista 5-6 åren egentligen. Hur har du märkt av den här skillnaden i samhällsklimatet? Det genomsyrar ju verkligen allt. För första är det ju väldigt mycket propaganda från militären. Sen så alla intellektuella förföljs eller tystas, alla kritiker. Man är ju rädd för att tala. Även jag som västerlänning är ju rädd för att yttra mig allt för mycket om vad jag tänker och tycker. Och även när man talar med andra thailändare så... är en ovilja och en rädsla för att tala om det rådande politiska klimatet här i landet. Och det har blivit angivarsamhälle också där folk spelar in folk som är kritiska mot regeringen och lämnar över det till deras till polisen. Och så blir de arresterade och så vidare. Så det har förvandlats till ett angivarsamhälle där folk är rädda för att uttrycka vad de tycker och tänker. Ja, det finns ett antal reportage att göra framöver, hör jag, som
vi får göra tillsammans. Vad ser du mer om du ser ut över Sydostasien har ju varit ditt bevakningsområde länge. Vad ser du mer för vita fläckar i rapportering där? Vad finns det för berättelser och historier som inte görs idag? Jag tror att det är viktigt att länder som Laos till exempel, som håller på att falla in i Kinas inflytande så att säga, som är alldeles underrapporterade, det händer jättemycket. Det är väl det landet egentligen som förändras mest efter Burma, ska jag vilja säga, Laos. De har byggt vägar de senaste 5 åren genom Laos, och infrastruktursatsningar har kineserna gjort. Men det är ett land där det knappt fanns några vägar och elektricitet innan. Och det är ett land som aldrig rapporteras om. Och man bygger dammar på Mekongfloden som hotar slut. En proteinkälla för 150 miljoner människor. När man dammar upp det så att fisken inte kan föröka sig och så vidare. Så Laos, men även Indonesien skulle jag nog vilja se mer rapportering av. Eftersom det är en av de stora växande ekonomierna, och även militäriskt så är det ju en jättenation verkligen. Men sen även i Filippinerna, upptrappning i Sydkinesiska sjön, där Filippinerna är en spelbricka i Kina och USA-konflikten. Vilka möjligheter finns idag som frilansare att göra de här reportagen? Det är ju rätt omfattande och svåra projekt många du beskriver. Kommer ta lång tid, kommer kosta mycket pengar. Hur ser verkligheten ut för dig som frilansare att få det här gå runt? Fungerar det med arvoden som är idag? Eller hur ska du beskriva situationen? Nej. Det som det ser ut nu så får man ju anpassa det man gör efter det tidningarna vill ha, så att säga, efter det medietrender som för tillfället råder. Det som publiceras till andra medier, så att säga, utan det är väldigt svårt att komma upp med egna nyheter och nytänkande och längre reportage, utan det följer alltid samma mall där man ungefär jobbar på samma sätt, bara rent reflexmässigt, och man får jobba snabbt för att man inte får några arvoden som täcker knappt utgifterna. Och det finns ju väldigt mycket att rapportera om som inte kanske passar in i nyhetsflödet, som ändå kan vara väldigt intressant. Och det är en enorm brist. Kan du ge några exempel på det? Historier som du själv skulle vilja ägna tid åt? Hör du, Jonas? Försvann. Du kör dina killefrågor. Ja. Blank spots. Ja, blank spots. Men vi har sett några av Jonas Gratzers bilder här i bakgrunden, har ni sett rulla från princip alla länder i Sydostasien. Ja. Och är ju en person som vi verkligen hoppas kunna ge budget och resurser och göra de här reportagen som man drömmer om, och de här frågorna som han identifierar också i thailändsk politik och den spännande utvecklingen med den åldrande monarken i Thailand och de maktstrider som redan har påbörjats där. Det vore ju ett spännande blankspot-projekt. Mm.